Hej, Hillevi Sjögren från Life TV här. Nu är det ju dags igen, den tiden på året när det är internationella fredsdagen. Och för 9:e året i rad så är vi naturligtvis med i Life TV och gör en gemensam meditation för fred samtidigt med hela världen. Det vill säga det sitter alltså människor precis överallt i världen och gör det här exakt samtidigt. Tänker, känner, är, visualiserar fred. För att vi vet ju det idag. När vi gör det, bara, det räcker alltså att vi tänker oss in i hur hela Sverige ser ut om alla är i fred med varandra. För det behöver ju inte bara vara krig, det kan ju vara andra konflikter också så att säga. Så när vi bara är i fred med varandra fullständigt, då sänder vi ut en speciell vibration. Och vi vet ju nu, för forskning visar detta, att när många gör det här samtidigt, då påverkar vi hur det ser ut runt om oss i det området vi befinner oss. Och tänk då när vi gör det en hel värld. Och det gör vi varje år på internationella fredsdagen. Sen görs ju det här naturligtvis andra dagar om året också. Men det blir väldigt, väldigt speciellt och koncentrerat. Så vi i Life TV har valt att alltid vara med. Ni som har varit med oss länge vet ju att ibland har vi träffats i Göteborg, i trädgårdsföreningen. Och träffats där och sjungit och spelat. Och även sänt lite live då. Vi hade inte så bra grejer då. Men nu har vi ju bättre grejer naturligtvis att sända live med. I år så tänkte vi göra så här att vi hakar på en fantastisk livesändning som kommer ifrån Israel. Alltså på internationella fredsdagen 21 september nu då. Klockan 19 svensk tid. Och ni får länken här nedan. Så ni ser, här kan ni gå in och vara med i den här livesändningen. Där det är artister och musiker. Och så gör vi också en gemensam meditation. Där vi tänker, känner, är fred tillsammans. Helt fantastiskt. Så du kan vara vad du vill. Och lyssna och vara med i detta. Och vi är ju garanterat med alla vi som håller på med Life TV naturligtvis. Hej, Mia Haraldsdotter här ifrån Tullrum. Här börjar det bli höst nu. Härligt. En underbart klar, krispig morgon har det varit. Jag kikar in för att uppmana er alla till att vara med på måndag när vi firar internationella fredsdagen. Och det där med fred, hörni. Det börjar ju hos oss själva. Det är ju där. Jag tänker att vi måste börja där. Att försöka hitta freden, friden inne hos oss själva. För att kunna sprida det vidare som ringar på vattnet. Vidare och vidare ut i världen. Det är lätt att tappa och känna att vad kan jag som liten människa här på jorden göra för att påverka världsfreden. Men hörni, om vi alla försöker sluta fred med oss själva här inne. Vi är okej. Du är okej. Jag är okej. Vi är bara människor. Om vi någonstans kan försöka sprida det vidare. Och vidare. Och vidare. Och vidare ut i världen. Och ju fler vi är som sprider det. Så sprids det som ringar på vattnet. Och jag tänker att det här gör vi varje dag. En liten stund. Men på måndag, hörni, då gör vi det tillsammans. Allihopa. Så var med då. Varm kram. Ha det bra. Hej. Hej allesammans. Ja, i de här konstiga turbulenta tiderna som vi befinner oss i. Så kan det ju kännas skönt att man faktiskt kan vara med och bidra med någonting. Det gör vi ju hela tiden på olika sätt. Men den 21 september klockan 19 så är det ju den här internationella fredsmeditationen. Och jag uppmuntrar alla att vara med. Tänka, agera, fred, kärlek. Men också hjälp gärna till att städa i det kollektiva medvetandet. Där det är så stökigt och skitigt och jobbigt just nu. Så ja, jag vill bara skicka kärlek till er alla från mig. Ha det så bra. Hoppas vi ses i verkliga livet när vi kan. Kram, kram. In this period of unprecedented uncertainty,
It is time to uplift the world with unity and inspiration, lifting our spirits and allowing our hearts to remain open. On the International Day of Peace, Monday the 21st of September, a message of unity will resonate across the world. Overlooking the ancient city of Jerusalem, musicians, artists, and spiritual leaders from different faiths will gather to share one unified message: to honor and celebrate the diversity of all cultures and races and affirm the healing of our world. We invite you to join a global synchronized prayer and meditation on Monday the 21st of September, broadcast live from Jerusalem. More than ever, it is time to unite as one global community committed to co-creating a world of unity, peace and love. Så var med nu den 21 september klockan 19, för då hänger vi på allihop, var du än är, hur du än sitter, står och ligger, vad du än gör. Häng med och var med, så firar vi internationella fredsdagen och så ser vi till att vi släpper upp freden ytterligare ett snäpp. Jättekul att du vill vara med.